you for coming back. Tack för att ni kom tillbaka. And we'll have the second and last installment. Och nu kommer vi ha det sista mötet för den här helgen. And I'm looking forward to the fika and the bullar. Och jag ser fram emot fika och bullar. But first, we will talk about a number of things related to homosexuality. Men först ska vi tala om en hel del saker som har att göra med hbtq. What do Christians say about homosexuality these days? Vad säger kristna om det här ämnet nu för tiden? First, just a word about Roman Catholicism. Först ska vi tala lite om romersk-katolsk tro. They have through the ages, at least in theory, been very much against homosexuality. Genom århundradens tid så har de, på pappret i alla fall, varit emot homosexualitet. But opinions are changing. Men åsikterna förändras. And most Catholics now say that homosexuality is only a sin when it's practiced. Och de flesta katoliker säger idag att det är bara en synd om man praktiserar det. And more than before, the emphasis is on the need to provide pastoral care to those people who are annorlunda. Och nu är fokus mera på att ge pastoral vård till de människor som är annorlunda. And many people also inside Catholicism realize that maybe there is a link with enforced celibacy. Och ett antal människor inom katolicismen verkar inse att det kan finnas en länk till det påtvingade celibatet. But the discussion within the Roman Catholic Church about homosexuality is very similar to what happens within our church. Men diskussionen inom den romersk-katolska kyrkan är ganska lik den som händer i vårt samfund. Eastern Christianity, the Orthodox Christians, europeisk östra kristendomen i ortodoxa kyrkan. they are totally, absolutely, radically against any form of same-sex. Är totalt och helt radikalt emot alla former av samkönat sex och relationer. The homosexual degrades his own sex and thus denies to himself the self-respect that is generated from the feeling that one is in line with God's creation. De säger att den homosexuella personen nedvärderar sin egen sexualitet och förvägrar sig själv den självrespekt som kommer från att känna att man agerar i linje med Guds skapelse. So they're against all measures by the government, by the authorities, to make it easier for homosexuals. Så de är emot alla grejer som samhället gör för att göra det lättare för hbtq-personer. There are different points of views in the Christian churches. Men det finns många olika sätt att se på det här i de olika kristna kyrkorna. Roman Catholics say, well, if you feel that you're attracted to the same sex, that's okay as long as you don't act on it. Romerska katoliker säger att men det är okej om du känner dig attraherad av någon av samma kön, bara du inte agerar på det. So you have to stay by yourself. You cannot be involved with any sexual activity with the same sex. Så du får hålla dig ensam och inte engagera i några amorösa aktiviteter med samma kön. The Anglicans are a worldwide community. Anglikaner är en världsvid gemenskap. And in some countries they are very much homosexuality. Och i en del länder så är de väldigt emot homosexualitet. In other countries it's a lot easier for homosexuals. Och i andra länder så är det mycket lättare för homosexuella. Lutherans, the same thing. It depends where you are in the Lutheran world. Men utav andra så är det samma sak. Det beror på var du är i världen. In the USA it's very a lot of variation. I USA så finns det många variationer. Because there are many different Lutheran denominations. Det finns väldigt många olika lutherska samfund. And some are very conservative and anti-homosexuality. En del är mycket konservativa och emot homosexualitet. But some churches are more liberal and have a different opinion. Medan andra samfund och församlingar är mycket mer liberala och har andra åsikter. In Germany, among the Lutherans, there is broad acceptance of gay people in the church, also among the clergy.
I Tyskland så finns det en bred acceptans för hbtq-personer och även sådana som är anställda som präster som är homosexuella. And I understand that in the Swedish church, in the svenska kyrkan, Och jag förstår att inom Svenska kyrkan här gay marriage can be blessed. så utför de vigslar för samkönade äktenskap. Baptists, there are all kinds of different Baptists in the world. Det finns alla möjliga sorters baptister runt om i världen. Most Baptists say no to same-sex marriage. De flesta baptister säger nej till samkönade äktenskap. Mormons say no. Mormoner säger nej. Pentecostals mostly no. Depends a little bit. Pingstvänner säger oftast nej, men det varierar lite. And that's true for most evangelical churches. Och det stämmer med de flesta evangeliska olika sorters frikyrkor. Among the Protestants in the Netherlands, bland protestanterna i Nederländerna you will find gay and lesbian pastors. Så kommer du att träffa både gay och lesbiska pastorer. Now, there are some local churches that will not accept such a pastor. Det finns lokala församlingar som inte kommer att acceptera sådana präster. But the church officially accepts that they can become pastors. Men de holländska protestantiska samfunden har en bred acceptans. You will find that there is a lot of discussion and there are all kinds of groups trying to promote same-sex relationships. Det finns mycket diskussioner och många grupper som står för samkönade relationer. And there are theologians who are pro-gay and there are theologians who are anti-gay. Det finns teologer som är för hbtq-personer och de som är emot dem. And of course, it depends a lot on how you read the Bible. Och det beror väldigt mycket på hur du läser Bibeln. What do you do with particular texts in the Bible? Vad gör du med vissa texter i Bibeln? And so that leads us to Adventism and homosexuality. Så då kommer vi fram till adventismen och homosexualitet. First of all, our church is not unique in facing the issue of homosexuality. Först och främst så är inte vårt samfund unikt i att tampas med den här frågan om homosexualitet. Most churches have to struggle with this. De flesta församlingar och samfund måste kämpa med detta. The current situation in our church is that most Seventh-day Adventists condemn homosexuality. Situationen i vårt samfund idag är att de flesta adventister säger att homosexualitet är fel. And that is in particular in the South. Speciellt i länderna i södra halvklotet. And of course, often they deny that it even exists. Och ofta så erkänner man inte ens att det existerar. It is an issue that the church must deal with. Och det är något som kyrkan faktiskt måste handskas med. Does not go away. Kommer inte försvinna av sig självt. There have been some conferences, there have been some symposiums. Det har varit konferenser, det har varit symposier. But when they are organized by the official church, men när de organiseras av det officiella samfundet, then most of the speakers are carefully selected. Så utväljs talarna väldigt försiktigt. And they are really people who have a particular standpoint that is in favor of what the church wants to be. Och det är människor som har en ståndpunkt som är det som organisationen vill höra. There is an organization of Seventh-day Adventist homosexuals. Det finns en organisation med homosexuella adventister. And that is the Kinship organization. Och det är organisationen Kinship. Which wants to give support to people who are different. Som vill stödja människor som är annorlunda. I'll come back to that. Jag kommer att återkomma till det. But the whole question of homosexuality in the Adventist Church is part of a larger picture. Men hela diskussionen om homosexualitet inom adventistsamfundet är en del av en större bild. It's also connected with how do we look at women. Det har också att göra med hur ser vi på kvinnors roll. Because many people say, för många människor säger, once we start ordaining women, we are on a slippery slope. Att när vi börjar ordinera kvinnor till pastorer så är vi på en sluttning. When we accept that is possible, när vi accepterar att det är möjligt, then look, the next thing will be that we
så kommer vi sen behöva acceptera homosexuella som So pastorer. let's be careful. Så nu ska vi vara försiktiga. It is related to a number of issues in the church, but in particular, how do I read the Bible? Det är relaterat till många frågor i kyrkan, men speciellt till hur läser jag Bibeln? There are texts in the Bible that tell us that women should keep quiet in church. Det finns ett antal texter som säger att kvinnor ska vara tysta i kyrkan. The Bible tells us so. Så står det i Bibeln. Christ is the head of the church and the man is the head of the wife. Kristus är huvudet över kyrkan och mannen är huvudet över frun. That's what the Apostle Paul tells us. Det var det Paulus skriver. So if you take that literally and you do not look at the context, it's clear. Om du tar det bokstavligt och inte ser på sammanhanget, då är det ju tydligt. Leviticus tells us that homosexuality is an abomination. I Gamla testamentet så står det att homosexualitet är en styggelse. If you don't look at the context, that's clear. Om du inte ser på sammanhanget så är det ju End of tydligt. story. Slut på diskussionen. How do you read the Bible? Hur läser du Bibeln? So, there are many in the church, in the developing world, that say homosexuality does not really exist in our country. Det finns människor inom norra halvklotet som säger att that it doesn't exist. It does not exist. Att homosexualitet inte existerar. A number of years ago, I did a seminar of 2 days about this topic in one of the German conferences. För ett antal år sedan så gjorde jag ett seminarium om det här i en tysk konferens. And there were pastors with different ethnic background. Och där satt pastorer med olika etnisk bakgrund. And there was also a pastor with a Ghanaian background. Och det fanns en pastor där som kom ifrån Ghana. And I saw that he wasn't happy. Jag såg att han inte var glad. And so when we had the noon break, I said to him, well, I see that you are not happy. Så när vi hade lunchrast så gick jag fram till honom och sa, jag ser att du inte är glad. He said, well, yeah, okay, but he says, fortunately, it doesn't exist in Ghana. Ja, det är jag inte så glad, men som väl så existerar inte det här i Ghana. So I said, is that true? Yeah. Så jag sa, stämmer det? Ja. So get your computer, let's do a bit of googling. Hämta datorn så ska vi googla lite, så jag. Homosexuality in Ghana, how many hits do you get? Så om du klickar på, om du söker homosexualitet och Ghana, hur många sidor kommer det? There were many, tens of thousands of hits. Så det var 10,000-tals hits. So I asked him, I said, well, tonight when you're in your hotel room, Jag sa do till a bit honom, of further googling. när du är på ditt hotellrum ikväll, googla lite mer. And tell me tomorrow whether you have homosexuals in Ghana. Och berätta för mig imorgon om det finns homosexualitet i Ghana. Next morning he said, well, I guess you were right. It is a problem that we also have. Och så han sa till mig nästa morgon, men jag tror du hade rätt. Det är en situation som vi också måste ta itu med. So there are still countries where our members believe that it really does not exist, or it's imported from the West. Det finns också församlingar där medlemmarna tror att det här egentligen inte är på riktigt, eller det är importerat från västvärlden. If it does exist, it's totally wrong, it's an abomination. Om det existerar så är det helt fel och det är en styggelse. Some feel that healing is possible. En del anser att helande, att man kan bota homosexualitet. Others in the church have come to the conclusion, no, it isn't possible. Och andra har kommit till slutsatsen att det går inte att bota. The official position from the General Conference is, okay, if you're a homosexual, you must be accepted in the church, but you cannot practice it. Den officiella ståndpunkten från generalkonferensen är att det är okej att du har den läggningen, men det är inte okej att praktisera det, att vara i relation. More and more who feel that really we need to look at it again. Och det är fler och fler som känner att det här måste vi titta på igen. And maybe the things that we read in the Bible, you cannot really compare them with same-sex relationship between people who love each other and want to stay together for the rest of their life.
Och du kan inte riktigt jämföra de texter som finns i Bibeln med situationen idag, med människor av samma kön som lever i en trogen relation för resten av sina liv. There has been a tragic episode in Adventism. Det har funnits en tragisk tid inom adventismen. And maybe you have heard the name Colin Cook. Och du kanske har hört namnet Colin Cook. I was at Newbold as a student in 1963, 1965. And he was in the same class. Jag studerade på Newbold College i England till pastor 1963 till 65 och han var i samma klass som mig. I had no idea that he was a homosexual or that he had attractions to male persons. Jag hade ingen aning om att han var homosexuell eller var attraherad av andra män. But later on, it was clear that he was struggling with that at that time already. Men senare blev det tydligt och klart att han kämpade med det här redan på den tiden. He finished his studies at Newbold. Han avslutade sina studier på Newbold College. Was a pastor in Britain for about 4 years. Han var pastor i England ungefär 4 år. Then there were some rumors about him and he left for the United States. Så uppkom det lite rykten om honom så han lämnade England och flyttade till USA. And there he was fired in 1974 because of gay behavior. Och där blev han avskedad 1974 för homosexuellt beteende. Soon after that he started a ministry and claimed that he was able, through his kind of therapy that he had, to heal homosexuals. Snart så började han ett center och där han sa att man kunde botas ifrån sin homosexualitet. And he married. Han gifte sig. And he had at least one child. I'm not sure whether he had more than one child. Jag vet att han åtminstone hade ett barn. And he would often give that as proof that he had really been healed, because he had gone from homosexual attractions to having a married life. Och han gav det som bevis på att han hade förändrats i sin syn och gå från att vara homosexuell till att gifta sig med en kvinna och få barn med henne. He started an organization called Quest Learning Center. Han började en organisation som hette Quest Learning Center. Where people could come and stay and they would be trained to become different. Dit människor kunde komma och tränas i att bli annorlunda. And they had something like Homosexuals Anonymous, more or less like the AAA organization. Och de hade en organisation som hette Anonyma homosexuella, ungefär som, vad heter det? AA. Yeah. And the church was becoming aware of the fact that we also had people with different orientation within our membership. Och samfundet började inse att vi har ju faktiskt också medlemmar som är annorlunda ibland. So the church needed to do something, but they didn't know what. Så kyrkan behövde göra någonting, men de visste inte vad de skulle göra. And here is Pastor Colin Cook. Och här är pastor Colin Cook. He has the answer. Han har svaret. So there is a long interview with him in the ministry, the magazine for pastors. Och det finns mycket om honom i den tidning som man ger ut för pastorer. Som There heter are Ministry. hundreds of letters that come in. Hundratals brev som kommer in. And then the church decides that they are going to help Colin Cook. They're going to subsidize his organization. Så bestämmer sig samfundet för att de ska hjälpa Colin Cook och And ge ekonomisk hjälp. for a number of years, he gets about $50,000 a year. Och i ett antal år så får han $50,000 om året. Which was quite a nice sum of money in those days. Och det var en ganska stor summa vid den tiden. But after a number of years, it appeared that he hadn't healed himself, let alone other people. Och efter ett antal år så blev det tydligt att han inte har botat sig själv och inte andra And heller. he was actually having all kinds of homosexual relationship with his clients. Han hade alltså haft alla möjliga sexuella relationer med sina klienter. And so the church withdrew the subsidy. Så kyrkan slutade att ge honom pengar. But they really never said anything in the official publications of the church. Men de sa aldrig någonting i officiella publikationer ifrån samfundets sida. Colin Cook went on to start another organization. Colin Cook han startade en annan organisation. And
You see, he was born in 1940, so he is now getting a little older. Han föddes 1940 så han börjar bli lite åldersstigen. And he is still involved in healing homosexuals. Men han håller fortfarande på med att bota homosexuella. But there have always been rumors that the therapies have all kinds of sexual elements. Men det har alltid funnits rykten om att de här terapierna som han utför har alla möjliga sexuella innehåll. He would be naked with his clients. Han var naken med sina klienter. And there would be nude massage and that type of thing. Man praktiserade nakenmassage och allt möjligt annat. But he claimed that this was the way to help homosexual people to be healed. Men enligt honom var det här sättet att from their hjälpa sinful behavior. homosexuella att bli botade från sitt syndfulla beteende. Well, this was really a dramatic thing in the history of Adventism with regard to homosexuality. Det här var verkligen dramatiska händelser i samfundets historia gentemot homosexualitet. From time to time, then after that, the church has issued statements about homosexuality. Då och då sedan dess har samfundet gett ut uttalanden om homosexualitet. The first of that statement was in 1987. Det första sådant uttalande var 1987. Now, listen to this. Sexual practices which are contrary to God's expressed will beteende som är emot Guds uttalade vilja. adultery and premarital sex, Är otrohet och sex före äktenskapet as well as obsessive sexual behavior. och obsessiva sexuella beteenden. But then there are other things like sexual abuse of spouses, Så räknas det upp att man har sexuella övergrepp på sexual makar, abuse of children, sexuella övergrepp på barn, incest, homosexual practices and bestiality. homosexuell praktik, alltså gay och lesbiska, och sex med djur. Now this statement, and there have been several afterwards, Och det här uttalandet, och det har varit flera efter det, they are still on the website of the General Conference. de finns alla fortfarande på generalkonferensens webbsida. And it's very unfortunate that in one statement you find that homosexuality and bestiality and incest are on the same level. Och jag tycker det är väldigt olyckligt att i de här uttalanden så sätter man sex med djur och övergrepp på barn och incest på samma nivå som homosexualitet. But once it's on the website, Men när det finns på webbsidan så är det inte mycket du kan göra. now a number of years ago we had a lady in the Netherlands. She started a political party. För ett antal år sedan i Holland så hade vi en dam som startade ett politiskt parti. And she was interviewed by many of the media. Många medier intervjuade henne. And they found out that she was a Seventh-day Adventist. De kom på att hon var adventist. And they asked her, of course, about all kinds of different things and also about what did she think of homosexuality. De frågade henne om allt möjligt och bland annat då, vad tycker adventister om HBTQ? Well, she tried to dodge the issue. Hon försökte glida undan från frågan. But the journalist went to the website of the General Conference. Men journalisten gick ju till generalkonferensens webbsida. Big article in one of the illustrated weeklies. Och då var det en stor artikel i en av de här tidningarna. Mrs. So-and-so is a member of a homo-hating church. Fru den och den, hon är medlem i en homohatande kyrka. I was a union president at that time. Jag var president eller ledare för Holländska unionen då. And I went to the Council of Journalism where you can lodge a complaint. Och jag gick till rådet för journalister där man kan klaga på någon publikation. And said, I want that to be rectified. Jag vill att ni ska förändra det här. Because that is slander towards our church. Det där är, förtal om vår organisation. I lost the case. Jag förlorade det här rättsfallet. They told me, we are very ready to believe that you are not
homo-hating individual. Vi är mycket redo att tro att du inte är en homohatande person. But they went to the website of the General Conference. Men de gick till hemsidan för generalkonferensen. And they said, your church certainly does not have a very healthy concept of homosexuality. Ert samfund har verkligen inte hälsosamma syner på homosexualitet. So it's very unfortunate that it's stated the way it is. Det är väldigt olyckligt att det står så här. There are different other statements. Det finns andra uttalanden också. 1999. Seventh-day Adventists believe that sexual intimacy belongs only within the marital relationship of a man and a woman. Sjunderadventister tror att sexuell intimitet hör bara hemma inom ett äktenskap mellan en man och en kvinna. The Bible makes no accommodation for homosexual activity or relationships. Bibeln har ingen plats för homosexuell aktivitet eller relationer. So for these reasons, Adventists are opposed to homosexual practices and relationships. Så av dessa orsaker så är adventister emot homosexuell praktik och relationer. This is stated a little bit more pleasantly, but it still is very clear. Det kanske är lite bättre skrivet än de tidigare uttalandena, men det är väldigt tydligt. Statement in 2004. År 2004 kom det här ut. God's word does not countenance a homosexual lifestyle. Guds ord tillåter inte en homosexuell livsstil. So there are many statements like this. In the church manual, I församlingshandboken så står det så här. and I don't know how you have translated that in the Swedish church manual. Jag vet inte hur jag översätter det här till svenska i församlingshandboken. But it says reason for church discipline is, among other things, homosexual practices. En av orsakerna därför församlingsdisciplin är homosexuell utövande. And there also it is on one line with incest and pornography, etc. Och det är samma mening tillsammans med att se på pornografi eller incest. And this is very hurtful to people in the church who are really struggling with their orientation. Och det är väldigt smärtsamt för människor att läsa det här. Människor som själva kämpar med sin sexuella läggning. It doesn't sound very pastoral, does it? Det låter inte speciellt själavårdande, eller hur? The fundamental beliefs are at least not really condemning of homosexuality by naming it. Våra doktriner fördömer inte riktigt homosexualitet, men But it's clear marriage is only between a man and a woman. men det är ju tydligt här att det står att äktenskap är bara mellan en man och en kvinna. Now there is some development in Adventist thinking. Men det finns lite utveckling inom adventismens tankesätt. Because in the earlier part of the 19th century we were really living in the Victorian era. På början, första delen av 1800-talet så levde vi under den viktorianska eran. And Ellen White was very clear on anything that was sexual and that was not really dealing with procreation, with getting children. Ellen White var mycket tydlig när det gällde sånt som har med sexualitet att göra och som inte hade att göra med att föda barn. She never used the word homosexuality. Hon använde aldrig ordet homosexualitet. There are some hints that she seems to indicate that she was aware of homosexuality. Det finns några antydningar som visar att hon var medveten om att homosexualitet existerade. But she writes quite a bit about masturbation. Men hon skriver en hel del om onani. She calls that the secret vice. Hon kallar det för en hemlig synd. And the number of sicknesses and, it was a very great danger to your health. Och hon beskrev det som väldigt farligt för den mänskliga All hälsan. kinds of terrible things would happen if a person would commit the secret vice. Alla möjliga saker skulle hända om en person föll för den här hemliga synden. Well, Ellen White was not very pro-sex, but Kellogg was certainly not pro-sex. Ellen White var inte så mycket för sex och Kellogg ännu mindre. And he had a strong influence in the church. Han hade mycket stark påverkan i samfundet. Some people think that maybe he was a closet gay, a secret gay person. En del trodde att han var egentligen en homosexuell person som inte hade kommit ut.
say that there is evidence that he actually engaged in some dubious practices. En del anser att det finns något bevis för att han höll på med några lite ovanliga aktiviteter. But it is almost certain that his marriage was never consummated. Men det är ganska säkert att hans äktenskap, där var det inget sex. They had dozens of children that they adopted. De adopterade dussintals med barn. They had a very large house in Battle Creek. Ett väldigt stort hus i Battle Creek. And he made a lot of money. Han tjänade mycket pengar. But they were very generous, and they educated lots of children on their expense. De var väldigt generösa och utbildade många barn. But had no children of themselves. De hade inga egna. The church was silent about homosexuality, but gradually began to recognize that if there is about 5 to 8% of the people, Yes, thank you. Kyrkan höll tyst om det här med homosexualitet, men man började gradvis inse att om det finns 5-8% av befolkningen, then that is also the case within the church. Som är homosexuella, då måste det ju vara samma sak inom samfundet. So they found that an organization was established, Kinship, as I mentioned before. Och som jag nämnde förut så finns en organisation som etablerades som heter Kinship. And there was a problem with Kinship. They used the name Seventh-day Adventist, and the church was not happy about it. Det fanns ett problem med Kinship. De brukade säga öppet att de var adventister, och det var samfundet inte så nöjda med. So they took Kinship to court. Så de drog Kinship inför rätta. But the church lost the case. Men samfundet förlorade det rättsfallet. So Kinship still calls itself the Seventh-day Adventist Kinship Organization. Så Kinship kallar sig fortfarande för Kinship, som är uppbyggd av 20-adventister. Two independent journals speak a lot about these issues. Två självständiga tidningar talar om de här typen av frågor. Spectrum and Adventist Today, and they are important voices in the church. Spektrum och Adventist Today, de är två viktiga röster i vårt samfund. And they make many people aware of the fact that yes, also in the Seventh-day Adventist Church there are large numbers of homosexuals. Och de gör att folk blir medvetna om att även inom samfundet finns det många människor som tillhör HBTQ. Worldwide, at least 100,000. Runt om i världen minst 100 000. And there could be many more. Och det kan ju finnas många fler. But many have left. Men många har lämnat. Because they were not welcome in the church. Därför de var inte välkomna i kyrkan. So they have gone and are no longer with us. De har försvunnit ifrån oss. There is increasing internal debate. Det finns en ökande debatt och diskussion. And gradually more Adventists are actually saying that they are different. Och gradvis så är det fler adventister som säger att jag är annorlunda. Discussions and support groups in our colleges. Diskussioner och stödgrupper på våra olika högskolor. Have any of you heard of the film Seventh Gay Adventists? Är det någon av er som har hört om filmen Seventh Gay Adventists? Not a lot. Okay. Well, I would suggest that you show that movie once. Så vi kanske borde visa den i kyrkan här eftermiddag. Because that is a very, I would say it's a very good film in the sense that it makes people aware of the issues that people face when they are gay. Det är en bra film därför den visar på de saker som människor som är HBTQ får tackla. It is a very professional film about 3 gay couples. Det är en väldigt professionellt gjord film om 3 homosexuella par. And how they have been treated by the church. In one case very positively, in the other cases it was a lot different. Hur de har behandlats av församlingarna. I ett fall mycket positivt, i de andra 2 inte så bra. In one case, a young pastor tells the story about his brother. I en intervju så berättade en ung pastor om sin bror. Who was going to be married to a man. Som skulle gifta sig med en annan man. And wanted
his brother to bless the relationship. Och ville att hans bror skulle yttra en välsignelse över paret. Could he do that? Fick han göra det? It's his brother. Det är hans bror. The church has a certain opinion. Kyrkan har en viss åsikt. So he does it in the end. Så brodern gör den här välsignelseakten. But the three stories are very, very good as a basis for discussion. De här 3 berättelserna är en väldigt bra grund för samtal. So I would think that, maybe we should have done that tonight. Vi kanske borde ha gjort det ikväll. The church is aware of the issues. There was a Cape Town conference in 2014 with worldwide representation. Samfundet är medvetet om att det här är en fråga som är viktig. Det fanns en konferens i Cape Town år 2014 som kallas för Till Guds avbild. But the only gay people who were invited were a few men who said that they had been healed. Men de enda hbtq-personerna som blev inbjudna till den här konferensen var några män som sa att de hade blivit botade. No other gay persons were invited. Inga andra hbtq-personer blev inbjudna. We talk about them, but we don't talk with them. Vi talar om dem men inte med dem. That is unfortunately in many places the case. Tyvärr så är det så på många platser. Now, so we have different views. Så vi har olika åsikter. The official view is that the Bible condemns homosexuality. Den officiella synen är att Bibeln fördömer homosexualitet. Gays and lesbians can be church members, but they must remain celibate. Personer som är gay och lesbika kan vara medlemmar, men de måste leva i celibat, alltså ensamma. And the official church promotes the coming out ministries. Det officiella samfundet globalt promoverar coming out ministry. And they still maintain that changing your sexual orientation is possible. Och de säger fortfarande att det är möjligt att ändra sin sexuella läggning. But at the same time, there is a growing awareness that homosexuality is not a choice. Men samtidigt så finns det en växande medvetenhet om att homosexualitet inte är ett val. And there is also a growing awareness that the biblical statements are not that clear. Och också en växande medvetenhet om att bibeltexterna är inte så tydliga. And that they do not address loving, exclusive same-sex relationships. Att de inte handlar om kärleksfulla, exklusiva, samkönade relationer. And there is a growing awareness that the church must be inclusive for all. Det finns en ökande medvetenhet om att församlingen måste vara till för alla. Now, what do we say about this from a theological perspective? Vad säger vi från en teologisk synvinkel? And, we cannot deal at length this afternoon with all the texts that are dealing with homosexuality. Vi kan inte titta på alla texterna som man kan säga handlar om homosexualitet i Bibeln i eftermiddag. Often these texts are referred to as the clobber texts. Man använder ordet klobbertext om de här texterna, alltså slå folk i huvudet med. Yeah, that's right. Now, if you want to know a little bit more about that, Om du vill veta lite mer om det, then we have a handout that you can get as soon as we are done. så har vi en liten pamflett som han har skrivit som ni kan få när vi är klara. Yeah, I wrote a little pamphlet. What's it about? 16 pages. 16 pages. Jag skrev en text på 16 sidor. And somebody was kind enough to translate it into Swedish. Någon var vänlig nog att översätta den till svenska. And so please take a copy after the meeting. Så ta en kopia efter mötet. If you're angry with me after you've read it, Om du är arg på mig efter att du har läst den, send me an email. skicka ett e-mail. I will respond to you. Jag kommer att svara. And I'll say thank you, goodbye. Jag kommer att säga hej då och tack. No. I hope that will help. Jag hoppas att det kommer att hjälpa. But from a theological perspective, Från ett teologiskt perspektiv some people say God is love. så säger en del Gud är kärlek. And so if people really love one another,
Om människor verkligen älskar varandra, so even if they are of the same sex, that cannot be wrong. så även om de har samma kön så kan det ju inte vara fel. There may be some value in that argument. Det kan ju finnas något värde i det argumentet. But then you could probably say that also of sex abusers and people committing incest and say, well, if these people love one another, it's okay. Men det skulle man ju då kunna använda det argumentet när det gäller människor som begår sexuella övergrepp på andra och incest. Att ja, men om de älskar varandra är det okej. You have to be careful with that kind of reasoning. Man måste vara försiktig när det gäller den sortens resonemang. But there is the question, how do you use the Bible when dealing with contemporary issues? Men frågan består ju då, hur använder vi Bibeln när det har att göra med företeelser i vår samtid? We say we must follow the Bible in everything. Vi säger att vi måste följa Bibeln i allt. But we don't. Men det gör vi ju inte. There's a lot of extreme violence in the Bible. Det finns mycket extremt våld i Bibeln. We don't think that is something that we should follow today. Vi säger ju inte att det är någonting vi ska följa idag. Then, when was the last time that in the Swedish Union somebody was stoned because of breaking the Sabbath? Och när senast var det någon som blev stenad här i Sverige för att de bröt sabbaten? You know, you should do that. Det står i Bibeln att vi ska göra det. If you see somebody shopping on Sabbath, you get that person and kill him. Om du ser någon som handlar på sabbaten så ta tag i den och stena dem. It's in the Bible. Det står i Bibeln. But we somehow are able to neglect that, to ignore that. Men vi klarar att ignorera de texterna. Laws regarding to uncleanliness. Lagar om orenhet. When women have their period. När kvinnor har sin mens. Or touching something that is dead. Eller när vi rör vid någonting som har självdött. Polygamy. Polygami. It seems that God was at least tolerating it. Det verkar som om Gud åtminstone tolererade det. Now, we don't go around and telling people, well, you can have more than one wife or more than one husband. Men vi går inte runt och säger till folk, du kan ha mer än en man eller mer än en And fru. the fact that at one time it was tolerated does not tell us that, okay, let's go ahead. Bara det faktum att det tolererades en gång i tiden betyder inte att vi bara ska köra på. There are lots of texts in the Bible that at least tolerate slavery. Det finns en hel del texter i Bibeln som åtminstone tolererar slaveri. But we don't think that that is something that should be the rule for us. Men vi anser ju inte att det här är något som borde existera i vår värld idag. There is capital punishment. Well, I don't know what you think, but I think capital punishment is not something that should exist. Så finns det ju dödsstraff. Jag vet inte vad du tycker om dödsstraff, men jag tycker inte att det borde existera. So, when we deal with contemporary issues, Så när we often feel free to just ignore what the Bible says. När vi handskas med samtida frågor så känner vi oss lite fria att ignorera vad Bibeln säger. Now, Christ never addressed the issue of homosexuality. Kristus tog aldrig upp frågan om homosexualitet. Homosexuality was known in Bible times. Men det var ju någonting som fanns i Jesus samtid. Now, I recognize arguments from silence are questionable. Men jag erkänner att argument som kommer ur att tystnad går att frågasätta. But still, it's something to keep in mind. Men det är någonting som vi ska komma ihåg. There are a few texts about gay men engaging in same-sex activities. Det finns några texter i Bibeln om män som har samkönade aktiviteter tillsammans. But hardly anything about lesbianism. Men det finns knappast någonting om lesbianism. I think we must recognize that for many current moral dilemmas there are no ready-made biblical answers. Jag tror att vi måste erkänna att för många samtida moraliska dilemman så finns det inga färdiga bibliska svar. And so I have come to the conclusion, and well, not only I, many with me, Jag har kommit till slutsatsen, och inte bara jag utan många med mig, that the Bible does say a number of things about same-sex relationships. att Bibeln säger en hel del om samkönade relationer. But whether they apply
people who are committed in their relationship, lifelong, exclusive. Does the Bible really speak about that? Men frågan är om Bibeln verkligen talar om människor som är i en trogen, livslång relation med någon av samma kön. So look at the handout that you can get. How do we deal with those homo texts? Ni kan läsa mer om det här i det här häftet som ni kommer att få. Hur handskas vi med dessa anti-homo-texter? You find that in Deuteronomy, the context is temple prostitution. Och man finner att i Moseböckerna så handlar det till exempel om tempelprostitution. And I don't know how many Swedish Bible translations you have, but if you really want to make a good study of it, look at many different Bible translations and you will find that it was very difficult to translate certain terms. Jag vet inte hur många svenska översättningar av Bibeln som finns, men om du jämför dem allihopa så kommer du att se hur svårt det var för översättarna att hitta termer som fungerar. When you look at Leviticus and you find the word abomination or detestable. Och vi hittar också i andra texter orden styggelse eller föraktfullt. And go to the internet and find all the Bible texts with abomination. Du kan ju gå till internetet och hitta alla texter som har med styggelse eller abomination att göra. And you find that the word is often used in a different way from the way many people think it is used in Leviticus 18. Och du kommer att finna att det används på helt andra sätt än man tror används i Gamla testamentet. Read in Genesis 19, Sodom. I första Mosebok finns berättelsen om Sodom. There are these people who come and say they want to have sex with the guests that Lot has in his house. Ja, det kommer en befolkning från staden Sodom och säger att de vill ha sex med Lots manliga gäster. Okay, well that is something terrible, isn't it? Och det är ju hemskt, eller hur? But Lot really solves it well, isn't he? Men Lot har en jättebra lösning. He says, I have a few daughters. Jag har några döttrar här. Please, here you are. Varsågod, ni kan få dem. So is that really the kind of biblical example that we want to follow? Är det verkligen ett bibliskt exempel som vi vill följa? Look at that entire story and you'll find that the way it's being cited and being used is not really what it is in the Bible. And the same is true for Judges 19 and 20. Same terrible story. Om du läser den här berättelsen och ser vad den handlar om och vad som händer där så ser du att det handlar inte om det här med homosexualitet. Och samma sak i Domarboken 19 och 20. And then there are a couple of these clever texts from Paul. Och så finns det några av de här slå i huvudtexterna ifrån Paulus också i Nya testamentet. So look at the handout that you can get. Och ni kan titta i häftet som ni kommer att få. The words that are used in the original text are very unclear. Orden som används i originalspråket är väldigt otydliga. And they do not deal with the kind of homosexual, with same-sex relationships between two partners who love each other and want to stay together for the rest. Och de här texterna handlar verkligen inte om människor som älskar varandra, som är av samma kön och vill leva tillsammans. Now, maybe you don't agree with me. Kanske du inte håller med mig. And that's fine. Och det är okej. But I think it is good that we talk together about these things. Men jag tror det är bra att vi samtalar om de här sakerna. And that we are very careful also in the way we talk about homosexuality. Och vi är väldigt försiktiga med hur vi talar om hbtq-personer. Because in all of our churches we have people who are struggling. För i alla församlingar har vi människor som kämpar med detta. And there are so many people who have left us. Och det finns så många som har lämnat oss. Because they were not welcome. Därför att de blev inte välkomnade. So look at the text of the Apostle Paul. Om du ser på texterna som finns i Paulus brev. And ask yourself, do these texts say what they seem to say? Och fråga dig själv, säger de här texterna det de verkar säga? Read something about the background and practices in Greek-Roman times. Läs en del om bakgrunden, vad som hände på hur man såg på det på grekisk-romersk tid. As I mentioned, older men having sex with a younger fellow.
som jag sa förut, äldre män som hade sex med yngre pojkar. As a kind of fun besides their regular marriage. Som någonting liksom, underhållande vid sidan om deras äktenskap. That's what Paul is talking about. Det är det Paulus talar om. So, as I mentioned, the terminology is often unclear. Så terminologin är ganska oklar. And, well, I would recommend you read about it and study it and at least postpone judgment if you're not quite sure what it says. Jag rekommenderar att du läser och studerar det och väntar med att döma. But even if you think that theologically there are problems, Även om du tänker att teologiskt så är det fel, eller vi har problem, there is the way of the responsibility to deal with people on a pastoral level. så finns det ett ansvar att bemöta människor ur ett pastoralt och själavårdande perspektiv. We must never tell homosexual people, well, let's get married and, the problem will solve itself. Vi får aldrig säga till hbtq-personer, bara gift dig med någon av motsatt kön så kommer allting att lösa sig. That has happened so often. Det har hänt så ofta. And it has resulted in many suicides. Och det har slutat i många självmord. That is not the solution. Det är inte lösningen. There is a study about gay children being educated in Adventist homes. Det finns en studie gjord om barn som är homosexuella eller hbtq-personer som växer upp i adventisthem. Only 45% of the parents have actually accepted that their child is different. Bara 45% av föräldrarna har faktiskt accepterat att deras barn är annorlunda. Many of them have left or have been sent away from their home. Många av dem har lämnat sina hem eller blivit bortskickade. And the suicide percentage among these young people in our church is 8% higher than average. Och självmordsfrekvensen hos dessa unga människor inom vårt samfund är 8% högre än det normala. So the very least what we need to do as Christians, as a church, Så det minsta vi behöver göra som församlingar är is that we recognize that the LGBTQ or whatever people also have pastoral needs. Är att erkänna och inse att hbtq plus personer har behov av pastoral vård. They want to be heard, they want to be accepted. De vill bli hörda, de vill bli accepterade. They want to feel that the church is also for them. De vill känna att kyrkan är till för dem. And that the church is a safe place for them. Och att församlingen är en trygg plats för dem. So, a few conclusions. Några slutsatser. Homosexuality is very widespread. Homosexualitet är väldigt utbrett. It's well attested in many ancient and contemporary cultures. Det finns belägg för det i både antika och samtida texter i kulturen. There were often same-sex activities, but they were often in addition to heterosexual activities. I antikens värld så hade man ofta samkönade sexuella aktiviteter, men tillsammans med att man hade också äktenskap. The kind of loving relationships that we talk about, they were really in most places unknown. Och den typen av samkönade, äkta, kärleksfulla relationer, det var ett okänt begrepp för antikens värld. Old Testament texts about homosexuality are often in the context of temple prostitution. Gammaltestamentliga texter om homosexualitet handlar ofta om tempelprostitution. And the New Testament background, the Greek and Roman times, that was often the older man with the younger man. Och nya testamentliga bakgrunden där det handlar om grekiska och romerska former för en äldre man som har sex med en yngre man. And throughout history, in the Christian church, it was often the idea that sex is for procreation, getting children, and that's it. Och under århundradena inom den kristna kyrkan så har attityden mot sex mest handlat om att sex är till för att skapa barn och inget annat. Byter du ner då till nästa slide? Yeah, here we are. Ja, bra.
these committed same-sex relationships are a relatively recent phenomenon. Så de här samkönade relationerna är någonting ganska nytt. As also the whole idea of romantic love between a boy and a girl. Men det är också den här idén om romantisk kärlek mellan en man och en kvinna. In history, marriages were often arranged. Historiskt sett så var äktenskap arrangerade. They often had to do with getting the right kind of families together to protect property, etc. Det handlade ofta om att få ihop rätt sorts familjer för att skydda det man ägde. Will Adventists in the future be able or be willing to accept that we have these same-sex relationships or same-sex marriages? Kommer adventister i framtiden att vara villiga att acceptera dessa samkönade relationer och eventuellt äktenskap? It depends on how the church worldwide is thinking. Det beror på hur samfundet världsvitt tänker. Not just how we are thinking in Sweden or in the Netherlands, but also how we are thinking in Argentina and in South Africa. Och inte bara hur vi tänker i Sverige eller Holland eller USA, men också i Argentina och Sydafrika. And how do we read the Bible? Hur läser vi Bibeln? So, the first step. Ett första steg. Should we, maybe even if we have different ideas about the Bible text, about theology, Om vi har olika idéer om vad de här bibeltexterna betyder, maybe we should look first of all at the pastoral perspective. så kanske vi först och främst borde titta från ett pastoralt perspektiv. And maybe we can compare it to the issue of divorce. Och kanske jämföra med hur vi ser på skilsmässa. I don't know how it was in Sweden, but 50 years ago in the Adventist church in the Netherlands, a divorced person had no future in the church. Jag vet inte hur det var i Sverige för 50 år sedan, men i Holland på den tiden så hade en skild person ingen framtid i kyrkan. Our theology has not changed, Vår teologi har egentligen inte förändrats. but we have learned how to deal with divorce on a pastoral level. Men vi har lärt oss hur vi kan handskas med skilsmässor på ett själavårdande plan. Can we maybe also deal with the issue of people who are different, first of all on a pastoral level? Och kanske vi kan lära oss först och främst att handskas med människor som är annorlunda på ett själavårdande plan. Be a bit more relaxed about some of these theological issues. Och kanske vara lite mer avslappnade när det gäller en del av de teologiska frågorna. And first of all, provide pastoral care. Och först och främst ge själavård. So my conclusion, Min slutsats. well, it's not bad. You're doing well. I was told to end at 4 o'clock, right? So, Ish. Ish. Yeah. So, my conclusion, yes, the biblical ideal is one man, one woman in an endearing, loving relationship. Så min slutsats är att det bibliska idealet är en man och en kvinna i ett långvarigt kärleksfull relation. That was how it was in the beginning. Så var det i början. But the ideal is often not reached, not attained. Men oftast så når vi inte idealet. So we find in the Bible that there is polygamy. Så vi finner i Bibeln polygami. We find that there is sometimes separation or divorce. Och separation och skilsmässa. And we also find that there are different sexual orientations. Och vi finner också i Bibeln olika sexuella läggningar. That may not be the ideal, but it's reality. Det kanske inte är idealet, men det är verkligheten. We should not give up the ideal, Vi borde inte ge upp om idealet. but apply the principle of love in those situations where we cannot reach the ideal. Men att använda kärlekens princip i de situationer där vi inte når fram till idealet. We must have a pastoral attitude rather than a judgmental attitude. Vi måste ha en själavårdande attityd istället för en dömande attityd. And make sure that the church is a safe place. Och se till att församlingen är en trygg plats. You know this man? Känner du igen den här personen? I once met him. You know where? Jag mötte honom en gång, vet du var? In Sweden. I Sverige. We were somewhere as a tourist a couple of years ago. Vi åkte runt som turister för några år sedan. We were in a, what do you call that, a gård. Farm.
Yeah. Ja, vi var på en gård. And there was some kind of festivities going on, and all of a sudden we see Desmond Tutu. Det var någon sorts festigheter som pågick och plötsligt så ser vi Desmond Tutu. And he was there, kind of in secret or incognito. Han var där inofficiellt. I went to him and we talked a little bit. Jag gick fram till honom och vi pratade lite. Fantastic man. Fantastisk människa. Here's a statement by Archbishop Desmond Tutu. Och här är ett uttalande av ärkebiskop Desmond I Tutu. can't for the life of me imagine that God will say, I will punish you because you are black. You should have been white. Jag kan inte för mitt liv tänka mig att Gud kommer att säga jag ska straffa dig för att du är svart. Du borde ha varit vit. I will punish you because you are a woman, because you should have been a man. Jag vill straffa dig därför att du är kvinna. Du borde ha varit en man. I will punish you because you are a homosexual. You ought to have been a heterosexual. Jag ska straffa dig därför att du är homosexuell. Du borde ha varit heterosexuell. I can't for the life of me believe that is how God sees things. Jag kan inte för mitt liv tänka mig att det är så Gud ser på saker och ting. I would like to conclude with those words of Archbishop Desmond Tutu. Det är så jag vill avsluta det här med dessa ord ifrån ärkebiskop Desmond Tutu. Tack. I'm just going to tell about the books a little bit. Det finns